Då var det här Christer igen på Spelarkivet och idag är det lördag den 26 november 2011. Och det innebär bara en sak, att det är dags att testa betan, den sista betan utav Star Wars The Old Republic innan den sen går live den 20 december då. Det här är väldigt spännande. Jag trodde... Först och främst har jag sett fram emot det här fruktansvärt mycket och jag hoppades på att komma med in igår, vilket tyvärr inte skedde. Jag hade inte fått någon mail eller någonting, så jag blev inte notifierad om att jag skulle då få access idag, lördagen istället. Så jag trodde det blev fredagen, men tyvärr så fick jag vänta ytterligare en dag. Men what the heck, nu är det dags i alla fall. Jag kommer bara ta saker som liksom det dyker upp. Det här är inte planerat på något sätt. Jag vill bara få ge alla en första blick på spelet, hur den nu ser ut så här strax innan release. Och det här ska bli riktigt jäkla häftigt. Verkar som man ska i alla fall få logga in här på något sätt. Vi ska se vad vi har här nere. Customer service, play cinematics. Ja, det var ju en cinematic, ganska häftig sådan precis innan, men den har vi sett tidigare. Preferences, user interface, auto skip moves. Okej. Ja, just det. Jag har varit inne och bara ändrat volymen. Det är ungefär det jag gjort. Okej. Ja, det verkar vara en shitload av servers man kan välja, men det här är då North America, verkar det som. Kan se player environment server. Ja, okej. Ja, det säger vilken typ det är. Lika bra att jag spelar. Wait time verkar ju vara galet lång. Vi ska se om vi sorterar efter. Jag vill in på PvP-server. German, French, English. Heavy French. Nu ska vi se. Okej. Det verkar inte finnas några roleplaying PvP än så länge. Vad jag kan se. Ja, det är väl den eller den då. 4 minuter. Damn the fuck shit, tänkte jag att säga. Och det sa jag också. Men, ja. Vi trycker väl på, vilken låter häftigast? Gnors Roast. Eller Roost. Roost, jaha, okej. The Queen of Ranrune. Fick det bli. Då kör vi på den. Ska vi se. Select server. This server is a player versus player server. This means that you may engage with and be attacked by other players frequently while adventuring. Are you sure? Heck yeah. Det var därför jag valde den. Hopp. Och då vet jag inte om jag är ställd. Plats 827. Men så är det. En fullsmockad betatest. Där nu säkert ett par stycken människor då sitter och vill testa. Så blir det tyvärr väntetider. Så. Vi tar en paus här. Fortsätter sen när det väl är dags. Ja, i alla fall, de här 6 minuterna utlovade. Det visade sig bli runt en 32-33 minuter någonstans. I alla fall, börjar närma oss 6 personer före i kö. Vilket betyder att vi borde komma in alldeles när som. Stäng av timern där. Så jag tänkte säga att kakan ljuger, men det gjorde den inte. Det var den här timern som ljög. Ska vi se, position nummer 3. Härligt. Jag vet inte vad man skulle säga om spelet annars. Det är annat än att jag bara ser fram emot det. BioWare, och där är vi äntligen på gång. Okej. Eftersom jag då planerar att spela Sith sen när väl spelet går live, så hade jag tänkt att passa på att testa Republic-sidan. The Galactic Republic. Mäktigt. Nu har inte jag så högt ljud, så jag hör faktiskt inte ljudeffekterna speciellt. Men vi
Kör på. Enough is enough. Ja, movie time. Den har Republic of the Galaxy's only hope for peace and justice. It must not fall. All right. De har gjort faktiskt grymma cinematics till det här spelet. Så jag var tvungen att kolla den ytterligare en gång. Det var ett tag sedan. Då ska vi se. På Republic-sidan, vad har vi här? Ja, Troopen är nog den faktiskt som har lockat mig mest. Som att det är de som liksom är, hur ska man säga, grunden bak den stora biten av just Republic-sidan. Ska se bara lite snabbt hur de ser ut ändå. Jedi Knight. Ta lite tid då. Ladda in material och sådär. Smuggler. Jag såg ju lite. Ja, i alla fall. Det får bli en trooper helt enkelt. Då ska vi se. Across the Galaxy. Mm. Vad är det för typ av roligheter man får här då? Okay. Abilities. Trooper abilities. Vanguard, Commando, ja. Advanced Classes, ja, det är väl då Vanguard och Commando. Ena verkar vara lite mer heavy duty. Kanske tankklassen då, som är Commando då. Medan Vanguard då verkar vara... Ja, här står tank damage. Och här står heal damage, okej. Okay. Hm. Ja, jag uppfattar det som precis tvärtom. Mm. Kanske blir en Vanguard då. Tank är alltid roligt. Fast heal är alltid skoj också. Och ja, får kanske, jag vet inte ens om ens kommer så högt då. Trooper combat roll, okej, story, ja. Meningen är ju sen att jag då ska försöka sätta mig in lite mer i just den lore som finns. Jag har redan börjat läsa första boken. Deceived. Trooper Zabrak, okej, då får man välja Species. Human Zabrak Cyborg, okej. Mirjalan. Mirjalan. Jag säger human. Social ability. Okej, de har det också. Rally. Rallies nearby allies. Allies. Går inte zooma in eller någonting. Och Zabrak, vad den vi kollar på. Har inspire loyalty in from nearby allies. Så där. Cyborg. Scan target. Okej, det låter inte så jätteskoj. Ser ut som en human lika förbannat. Fast, ja, det är ju en cyborg också. Okej. Mirjalan. Merillian. Focusing ritual. Undergo a focusing ritual to rest and recuperate the spirit. Låter i och för sig vettigt, men jag vill då inte vara grön helst. Men what the hell, vi köper den. Male, female. Soldier, I'll get the job done. Okej, okay, ja, sorry. Ja. En female trooper, ja, okej. Okay. Jo, varför inte, men jag försöker på male-sidan. Hackar en hel del märke. Kan ju vara min Sega dator. Tänkte inte spendera allt för mycket tid här i just, så vi kör lite random, kolla vad som händer. Okej, okay, all right, han ser bra ut.
Just det, de har ingen sån här som kommer ihåg typ senaste random man har kört. Det är lite tråkigt. Den här killen ser ju definitivt ut som en trooper. Det får bli han. Sen när man... Så nog när man ska vrida på karaktären så här höger med den, har lite så här seg effekt så man hänger inte riktigt med. Okej, okay, vi kör en random name. Hanar. Restrnull. Går inte ens att uttala. Rustryush. Varntjult. Varntjult, ja, det låter bra. Då kör vi. Så månader efter månader och år efter år till och med av väntande ska kulminera i detta ögonblick. Inte riktigt, men det kommer att bli i alla fall om mindre än en månad. Ska fortfarande bli riktigt jäkla skoj att testa. Jag tycker jag känner igen den. Har jag sett den här förut eller? Vi börjar tydligen på planeten Ord Mantell. Ska vi se, press spacebar to continue. Då gör vi det och ser om vi kommer in direkt i spelet eller om det är ytterligare en cinematic. Eller om det blir kanske en sån här in-game cinematic. Stop downloading! Om man står där, fuck eller shit. Stream it. Okej, okay, då ska vi se. Där hände ingenting. Okej, okay, just nu hände ingenting. Okej. Okay. Min mus lyder inte för femmare. Movement, okej. Okay. Yeah, movement. Det kan nog räknas som en bug, tror jag. Och det var det säkert. Ser du? Jag har knappt börjat spela och jag har fortfarande en under net. Eller jag har varit med här redan. Jag känner att jag vill tacka mig för att jag är en så cool beta-testare. You ugly man! Just armor i och för sig. Jag har alltid gillat den här vita armen. Fast den ser lite tönt ut i och för sig i jämförelse med de nya Clone Wars. Okej, ytterligare cinematics. Så jag hoppar vidare in till nästa. Då så, då är vi inne i spelet. Jag måste säga att det är ganska häftigt. Det var precis en in-game cinematic där man får göra lite olika val. Som säkert alla har sett på andra filmer då. Men det ger ganska mycket till spelet faktiskt att kunna ha en full dialog och liksom kunna göra hyfsat egna och vettiga liksom val som sen ger då respons tillbaka, så att den här voice-biten gör ganska mycket. Så jag märker även att det är lite bugg på bakgrunden. Det ska troligtvis inte vara rosa då. Oh ja, nu går det äntligen att styra i alla fall. Du, den svänger ju tok snabbt. Jag måste kunna göra någonting åt. Skickna preferences. Controls. Mouse sensitivity. Ja, den får väl dras ner lite, ska vi se. Tjena. Ja, okej. Okay. Går vi in igen. Så jag tycker inte det händer någonting. Jag har väl hyfsat maxat mina settings nu så. Ah, ja, okej. Okay. Jag har den på min. Var utgången? Nu ska jag se. Ja, men då så.
Det går att zooma in på mittmusknappen i vanlig ordning. Håll in högerknappen för att panorera runt. Vänstermusknapp för att, ja, det är precis som det ska vara. Men den här musen går ju i ultrarapid. Och ändå har jag satt den på den lägsta. Eller kanske en sån här precis tvärtom historia, vi kör så här. Nej. Ah, ja, okej, okay. Den där verkar inte funka för tillfället. Då borde man egentligen rapportera en bugg om. Då så, då har vi väl troligtvis quest item eller quest nissen här borta, då ska vi se. Ja, här nere. Ja. Ska vi se, vad indikerar det här, tror jag. Är det någon dialoggrej? Och här är... Jaha, de står och pratar då med den här. Okej, okay, de är engagerade i en så här dialog då. Det är samma. Högerklicka, ingenting hände. Verkar ta lite tid att ladda in, så att säga, informationen. Alltså, så, det är många som testar spelet just nu. Hur är det därför? Det här är ju, just den här helgen är ju också en stresstest. Så här gör man då i alla fall valen. I suggest you start yelling really loud. Look, I got a job that needs doing and I need help doing it. My mission is to deliver research. I can't report anything through this interference. Då ska vi se här. Jag fick en mission. Men jag var ute i Windows en snabbis. Så. Då ska vi se. Hit the ground running. Ja, det var det som är mission. Då ska vi se. Klicka på den. Okej, det här är class, ser jag nu precis. Det här är en class quest, eller mission om man ska säga. Och det här är mission för planeterna. Ah, ja, men det är tutor. Det finns ingen tid att förlora här inte. Jag går in här och kollar snabbis. Public control PvP. Sen är det så att röda väggar kan man inte gå igenom, men de som är gröna är just för... Ja, just det, det är bara för smugglare. Och nu har jag inte för övrigt haft tid heller att ställa om mina key settings alls, eller key bindings, så... Ska vi se vad jag gör de här först och främst. Kanske kan kolla det. Hammershot. Bra, nu går i alla fall att ta loss. Allting är lite så här smålaget, så jag tror troligtvis på grund av att min dator är inte riktigt klar av det. Vi ska se, recharge cells, instant recharge. Då gör jag så att vi byter plats på den här två. Vi har den där. Explosive round. Ah, ja. För fan, då kör vi. Jag skulle in här och göra någonting. Jag sänder några... så mycket folk, men... Den här styrningen är lite sluggish, kanske. Återigen kan bero på att jag har högsta setting. Remote control station, vet du det jag skulle... The missile launcher cache. Är det de här då? Remote control. Sådär, attackerar den liksom. Jag kan inte riktigt vara någon sån här repeat eller auto-repeat.
måste definitivt ställa om. Bindings. Allting går just nu väldigt, väldigt segt. Okej. Fortsätter leta lite. Så får jag återkomma. Okej, hittade du äntligen här vad jag skulle göra nu. Destroying. Okej, han kickade sönder. Där var det en signal jam. Det var en sidecast. Jag skulle köra för den. Ja, titta, man kan använda den. Vadå? Stopp. Sluta ring. Nice work, kid. You got it now. I however did that much success. Det är så mycket folk inne nu, så svårt att hitta några quest objectives någonstans, eller alltså just de föremål man ska förstöra. Sen går det att plocka upp allting. Det gick bra. Men holy shit, fuck, vad fan. Hon inte ens göra någonting. Efter lite frågan är runt här så verkar det som att det finns faktiskt. Ja, just det. Självklart den här. Mouse sensitive. Okej, använd oss. Apply, okej. Åh, mycket bättre. Fast nu är den lite för seg så. Tweaking, tweaking. Då går vi och gör sådär typ. Ja, okej. Ja, ja. Ja, det här tycker jag är bra. Jag ska bara kolla in keybindings också. Ska se, targeting. Targeting. Here and nearest target. Next enemy. Men jag vill att den ska funka på samma sätt. Jag ska se här. Så att jag bara behöver bara klicka vidare på.
Bösar man kan träna på nu. Ja, så är det precis. Sätt de knapparna lite så att de precis funkar lite bättre. Ja, den är fortfarande alltså supersensitive. Och den går ner på. Där kanske en. Jeez, om jag kör på ett distansitivity. Vem fan kör på ens närhet utan max? Nu ska jag se om jag kan komma ner till business här. Ja, det är lag som sagt. Kanske är färdig. Use, ja, men, kolla, use your personal holo. Holo pump, aldrig den här. Ska vi se. Nice work, kid. You got a talent, there's no denying that. I, however, didn't have much success. This walker isn't gonna be fluid anytime soon. What happens next? I'm gonna stay here and salvage all the goodies off this wreck before someone else does. Better head for Fort Garnick. Be sure to keep a lookout for Seps on your way to the fort. They can come at you out of nowhere. I'll keep my eyes open. Stay sharp out there. I'll see you later. Det är ganska smidigt sätt att lämna in quests i och för sig. Alerted, there are enemies nearby. Kommandon för övrigt, ungefär. Kör på ammo som resurs. Då använder man den här recharge cells för att öka nästa. Porto Command TVS. Jag behöver en till reserverad. Ska vi åtgärda den? Fortare än kvickt. Level 2! Kommer någon sån här konstig... Vad nu var skönt. Det här indikerar... Singjammer beta. Singjammer alpha. Det är uppdraget. Och hur hittar jag tillbaka till det hända? Tube Republic Land Center. Hit the ground running. Ja, just det. Då tar jag. Vi kör på. Kommer spela ett tag. Jag vill kanske återkomma ifall det är nu någonting annat intressant. Ja, precis lämnat in första questen och är då level 2 som jag var tidigare. Fick en ett nytt vapen här. Funkar väldigt mycket som World of Warcraft. Och då menar jag det här på ett positivt sätt. Eller positiv bemärkelse. Att mycket av saker man gör. Liksom equippa vapnen och allt. Liksom sånt här. Fungerar som World of Warcraft. Bara för att det liksom är det optimala tycker jag. Statistik och sådär. Jag kommer faktiskt bara avsluta här. Så att jag kan uppleva spelet lite närmare. Så... Och ser vi senare tillfällen sen när spelet väl går live så ska jag då ägna lite mer tid och gå igenom UI och allt sånt där. Men i alla fall en liten snabb koll på Star Wars The Old Republic under beta weekend den 26 då så 20 och lite mindre än en månad. Sen kommer ju för sig det var så här förhands early access runt den 15. Så det är inte långt kvar, kanske 3 veckor. Men vi ses i framtiden tänkte jag ta sig. Det här var Christer på Spelarkivet. Jag hoppas ni har haft lite nöje i alla fall att kolla på en inblick, en liten snabb blick i betan. Tack så mycket.